Så är det! Har ni hört från den första plattan Rage? Om inte så kommer ni höra hela fanskapet rakt av nu, kan jag säga. Yes! Så, vi börjar med retrospekt. Och vi fortsätter. Tackar. Sökan! Session!
gammal i förut. Okej, vad kommer det näst på Rage då? Destruction! Thank you.
Slutsatsen.